Hjärtat är en muskel och den är omsluten av massa små kärl. Och det kan bli stopp i sånt här kärl och då dör hjärtmuskelceller och då kallar man det hjärtinfarkt. Och en hjärtinfarkt kan bete sig på många olika vis. Det vanliga är att man får ont mitt i bröstet. Många har en tryckkänsla, att de har svårighet att ta djupandning. Den här smärtan kan också stråla ut i vänster arm, men också i höger arm. Vissa upplever en smärta bak i ryggen, i magen. Vissa känner av en smärta upp i käkarna. Jag hade en kvinna som vaknade på morgonen av att hon har ont i tänderna. Hon var helt säker på att det var tänderna som var fel. Så hon ringde tandläkaren och fick tid direkt. Tandläkaren sa att det är inga problem med hennes tänder. Men han bad henne åka till vårdcentralen. Och där tog de med EKG och det var en akut hjärtinfarkt. Och det började på morgonen att hon hade ont i käkarna bara. Vissa får total orkeslöshet i hela kroppen. Ibland har man många av de här symptomen samtidigt och ibland bara ett. Så de kan vara otroligt svåra att upptäcka. Misstänker ni att någon har fått en hjärtinfarkt, så be individen sätta sig ner, knäppa upp lite kläderna, öppna ett fönster. För går de så behöver hjärtat slå snabbare och då dör mer hjärtmuskelceller. Och så ring en ambulans. Ta aldrig individen i er egen bil och åk in.